D-dagen. Nu händer det. Nu ska vi få in de sista grejerna. Men vad har Jeanette packat med sig? Jo, det är en ordning. Fan, får vi plats med allting? Men den stora grejen som jag har legat vaken i natt. Kommer den spanska gasoltuben få plats med den stora adaptern som är till? Ja, jag hoppas det. Vad gör vi om den inte får plats? Då får jag tänka om hela grejen. Det löser sig, det gör det. Men det hade varit så skönt att ha med sig den spanska gasoltuben. För den kommer räcka för oss hela vägen ner. En bra bit in i Spanien. Men när vi väl är inne i Spanien, då är det bara att byta ut den eftersom. Så ja, ni ska få hänga med. Vad har Jeanette tagit med sig egentligen? Det var ju jättemysigt att komma till, vad kallar vi den? Husbilen. Grand Explorer. Ja. Då börjar vi. Vi har lite grejer som vi ska flytta över. Mm. Hur ska vi få plats? Jag vet inte fan, jag har ångest. Jeanette har ångest, säger hon. Ja. Ja? Varför har du det? Jag har ångest. Har du ångest? Ja, allt som ska med. Jag hatar att packa, ska ni veta. Ja. Jag tror inte du hatar det. Jag tror att du gillar det lite. Ja. Jag hatar att packa. Vi plockar ut det vi ska ha med oss. Vi har en lista. Jag tänkte att jag ville ha med mig den stora GPSen. Jag vet inte om ni ser här. Det hade varit jättegött att ha haft den där. Ja. Men alla fästen och det. Jag vet inte om jag har det i husbilen. Ja, du menar andra fästen än den som vi har satt? Ja. För den måste väl ha connection med el. Ja, men den grejen har vi tagit med oss. Annars hade det inte funka. Ja, jag menar det. Men den går ju att sätta. Vad jävla var starkt den. Den magneten. Nej, men så. Ja, som den bet dig nästan. Ja, den bet mig. Ja. Ja, men vi får väl lura på det då. För det... Men det hade varit jättegött att ha med mig. Ja, det är klart det hade varit skönt. Absolut, jag menar Google Maps vet ju att det är livsfarligt. Ja, men den, och så får jag ställa om bara måttena och det på denna. Ja. För den står inställd på den stora. Ja, om inte annat. Men det går där för fan att bara sätta en kludd eller något om ett annat. Kludd, ja, vi tar väl, exakt. Vi får väl ta en... Jag får kolla vad det finns för fästen, för vi fick ju med oss en massa fästen. Men det tyckte jag var, det var gött. Då har vi full koll, bägge två. Det var gött, ja. Ja, men vi kör på den. Om inte annat så har vi ju den kartongen i någonstans. Vad är det? Ja, den får inte tillräckligt med ström. Ja, det var en grej. Du har redan börjat med en skjorta. Eller blus. Lägg av! Jag skiter och stryker dem. Jag ska ändå rulla och knö in dem. Men jag börjar nu, tror jag. Du måste vara mitt stöd, Robert. Vad säger du? Du får vara mitt klädstöd. Jag ska vara ditt stöd, jag lovar. Men stöd inte för mycket. Nej. Det kommer aldrig gå. Det kommer aldrig gå detta. Nej, du fattar själv. Hela denna kassen. Ja, vänta, ska jag visa. Hela denna kassen. Går inte in i de här två skåporna. Men det vet ju inte jag. Du har ju två skåp och det har du ju vetat om. Jag vet. Men nu får du hjälpa mig vad som är viktigt och vad som är inte viktigt. Ja, men lägg upp allting på sängen i olika höga så tar vi det därifrån. Okej. Vi köpte ju den nya GPSen förra året när vi åkte. Och nu sitter den lite snett. Men den sitter med en sugpropp på fönstret. Och jag tycker om och använda denna, för den Google Maps tycker jag inte alls om. Men den här ser jag hastighet och allting.
Då ska jag faktiskt ändra storlek på den. Ska vi se höjd. Ja, höjden kan vi vara som den är. Bredden kan vi nog. Vi tar en 208 bred. Längden kan vi faktiskt ändra till 6,40. Spara. Totalvikten kan vi också ändra nu. Den blir ju bara 3,5. Men då har vi ju faktiskt ställt in den på den nya. 6,40, 208 bred, 2,75 hög. Välj. Godkänn. Perfekt. Det var en utav grejerna. Nu kan du komma här och visa, ska visa. Nu är Jeanette färdigpackad i sitt skåp. Sina skåp där borta. Ja, men då kommer jag bakhjärtat. En annan grej som åker bort nu, det är ju våra väderskydd. Det behöver vi ta av när vi åker till värme. Ja. Ska vi se om ni kan hänga med när jag får ta ner den. Sista här. Wow. Jajamensan. Det är en rätt skön känsla att ta bort dem. Jag vet inte om det är många. Jag vet några som aldrig använder dem. Och jag vet de som använder dem även när de tvättar sina husbilar och plåtnissar. Men nu har Black Explorer kunnat få bli svart. Jag tror det finns svarta sådana här som jag ska köpa till nästa år. Vad säger du? Kassen är tom. Är den tom nu? Ser jag glad ut? Ja, du ser jätteglad ut. Ja. Varför? Kan du komma och kolla? Ja. Ja, jag ser. Här har vi svarta grejer, gröna grejer, beige grejer och lite blått där. Det syns kanske inte. Andra skåpet. Det blir nästan tomt, ja. Herregud, det finns plats. Men vad ska du göra av alla de här grejerna? Nej, det ska jag inte med mig. Men, om du håller det. Ja. Gjorde du det nu, eller? Ja. Ja, nu gjorde jag så här. Nu har jag... Så. Har du börjat packa i det? Ja, den är rätt tung. Men jag vet inte vad jag har här i. Här har jag bikinisar, saronger, ja, shorts och sånt. Som ska fram senare. Ja, fiffigt, va? Men våra såna här surfponchos då? Ja, men det får... Nu har vi bara en kudde kvar. Ja, nu köper en kudde till då. Men det blir bra. Så. Så. Och så. Men den här jackan, vet du inte, skulle du ha med den? Jag vet inte. Men du kan låta den vara så länge. Jag ska bara kolla. Vad tror du? Tror du jag kommer använda den här? Jag har två jackor där ju. Det var en väst också. Tror du jag kommer använda den här koftan? Vet inte. Tror inte det. Men det vet inte den jag. Den är jätteskrynklig. Ja. Det kanske går på kvällen, eller? Ja, jag tror ju det, men jag, det är inte... Nej. Jag. Nej, jag tror inte det då. Nej, men lägg ner allting igen då. Ja. Är det min tur att fixa nu då, eller? Yes! Jag är så nöjd, för nu fick det plats. Och nu är det så här att jag får inte plats, även om jag kommer vara hemma nu. Ja, men den här vill man ha med, den och den. Så är det bara, nej, det går inte. Härligt, det. Okej. Okay. Jag vet inte, jag ska prova de grejerna om jag ska verkligen ha med mig dem. Ja, då är det din tur, darling. Ja. Ska du visa din bag innan också då? Den är här, du får komma fram här. Ja, den var faktiskt lite mer fylld än vad min var. Nej, jag tror på att det kommer bli fullt. Tror du att det kommer bli fullt? Vi filmar när du har fyllt, så får vi se hur det går för dig. Ja. Hur har det gått? Inga problem. Min stora svarta röstarpåse, fullknökad,
Nej, här finns det space kvar. Jag har bara liksom vikt in det. Kortbyxor, t-shirtar, lite skjortor. Och här har jag lite munkjackor, någon god väst, en jacka, lite byxor och kepsar. Det blir lite mörkt, men jag tror man ser ändå. Ja, men herregud, vi klarar det då. Det är lugnt. Nu är det bara spanska flaskan. Ja, hjälp. Ja, då tar vi ut det som vi inte skulle ha med, så vi tar bort det. Vi tar bort det. Det gör vi. Det är härligt med värme som brassar här. Det är hett. Då var det dags. Här är våran spanska flaska. Här är våran adapter. Den träs ju så. Men jag plockar ut våran svenska flaska så länge. Ska jag hålla tummarna nu då att det funkar här? Ja, men jag ser att det funkar. Gör du det? Ja. Jag känner det på mig. Du känns lugn. Den här gasolflaskan kämpade vi för förra året, ska ni veta. Den spanska, ja. Ja, gasolflaskan här. Och så. Då var den spanska adaptern på. Och den var full. Ja, den är full. Den har vi fyllt, ja. Perfekt. Den fyllde vi i Sverige, nere på Bäckebol. Mm. Jag gör nog lite så här. Frågan är om jag ska ha den rakt fram. Nej, jag tror att jag vill ha den där faktiskt. Ja, i det här skåpet har vi ju lite andra grejer med urika och lite slangar och kablar och sånt. Så det är ju perfekt. Vi har bara en gasolflaska med oss. Inga problem, Jette. Ja, vilken tur. Och vi köper ju alltid propano. Mm. Det gör ju att den klarar mer kyla. Butan funkar jättebra där nere i värmen, men det är rätt skönt att bara, den är lite dyrare. Men om man har lite kvar så funkar det i Sverige också. Mm. Då kan man köra slut på den. Ja, för den här lämnar vi inte från oss, den här gasoltuben. Vi kommer byta in den eftersom sen. Jo, men förstår du, så lämnar vi ju... Då lämnar vi ju en i Spanien. Ja, vi lämnar tillbaka den bara. Ja. Så. Då ska denna adaptern. Att vi ska vara lite där. Och 10 kilo kommer klara oss jättebra ända ner till Spanien. Inga problem. Så. Sitter den bra nu? Ja. Ja, vad skönt. Härligt. Vad lägger du in här då, Mera? Jag har kablar, jag har vattenslangar, jag har murikan, jag har nivåklossarna. Och lite sånt. Mm. Yes. Kanoners. Och om vi kör riktigt fast. Vi tog faktiskt med oss de här köra fast tracksen. De har vi med oss. Men vi har även med oss en boxerlina. Ja, men det är bra. Det enda jag inte har med mig, och det är startkablar. Så nog fan är det det som kommer att skita sig. Du får ju köpa det. Ja, det är ju dumt att köpa det när du står ute. Ska jag ta med mig dem? Jag har ju dem i stora husbilar. Hur stora är de då? Nej, det är som en sån här. Ja, vi får göra det. Okej, Robban. Okej. Sista grejen i husbilen innan vi lämnar den. Ja.
vi ska koppla bort startbatteriet. Ja, då ska vi se. Då ska du få visa här då. Så. Men vi fick ju tipset att det är ju alltid bra att ta bort pluspolen, va? Ja. På startbatteriet nu när den ska stå stilla så här. Så det ska vi göra. Då har vi startbatteriet här vid pedalerna. Här får vi ju dammsuga och ja, jag ska plocka bort pluspolen här. Så att det inte laddar ut för mycket i alla fall när vi är borta. Då lyfter jag av hela paketet här. Ni ser pluspolen där. Så la jag en plastgrej emellan så att den inte ligger och drar lite tjuvström. Jag gillar inte att jobba med el. Hatar det, för jag har alltid otur. Jag har gjort rätt eller fel har vi ingen aning om, men det bryr oss inte om. Rätt eller fel? Jo, men fel har vi inte gjort. Nej, men jag menar om det nu är som det man ska ha det. Jag tror inte det kan bli så himla mycket fel. Nej. Ja. Men du... Då är vi redo att lämna ifrån oss och säga hej då till husbilen här idag. Nej, jag åker med denna istället. Vi flyttar över allting till denna. Nej, jag skojar bara. Ja, men det känns som vi har det mesta under kontroll. Och jag har sagt innan, fattas det något så får vi köpa det då. Ja, så är det. Allt är ju billigare i Portugal och Spanien, så det är ju... Men med euron så kanske det blir break-even nu. Har du inte lite cash? Alltså? Nej, men de har vi flyttat över. Alla mina små mynt som jag... Jag samlar euromynt, men Jeanette gillar att spendera dem. Titta här. Vad är det? Euro? Nej. Det är inte? Nej, det tror jag inte. Jo, de är bruna. De bruna? Det är bara brunt. Jeanette kallar dem, det är bara de bruna pengarna. Men det är många bäckar små där med, va? Ja, men då kan vi ta en annan gång. Ja. Ja, men då hade vi ett annat besök in i Borås. Yes. Nu säger vi hej då till husbilen. Ja, hej då, vi syns till sommar. Nu är det nya äventyr. Okej. Okay. Close the door. Lock the door. Hasta mañana, hasta la vista, buena vista, buen amor, bla bla bla. Känns skönt. Nu har vi preppat den här plåtburken. Black Explorer. Precis som vi har fått med oss. Det enda vi har kvar egentligen det är att fylla vatten. Och vi kommer inte fylla fullt. Det finns ingen anledning att släpa på 100 eller 110 liter vatten. Men vi kanske har 50 liter. Och en skön känsla. Så nu är det liksom bara att ta med sig jobbdatorn och stänga huset. Och sen drar vi. Och säger hej då till familj. Vi ska luncha med min pappa och mamma på dagen. Och så ska vi träffa din mamma svärmor. Så ska hon bjuda oss på middag. Och sen ska vi träffa min lille son för han fyller 27. Ska vi fira han också? Ska vi sova i Kungälv igen? Så vi har schemat är fullspäckat ända in till vi kör på kilbåten. Det är som Sickan säger, va? Allt är planerat in i minsta detalj. Nej, men det känns skönt och jag är så nöjd med GPSen.
att jag fick flyttat över den. Jag satte den med en sugpropp i framrutan. Jag kör väldigt mycket på hastigheten på GPS. Även fast vi har vita tavlor och sånt så ser jag ju hastigheten mycket bättre. Men nej, kläder, allting, inga problem. Och fylla någon kyl, det gör vi inte i Sverige. Det enda vi kommer ta med oss i ett bar väg, det är väl att vi tar med oss några brigottpaket. Sen kommer vi köpa det som vi ska ha med oss i Tyskland och Frankrike. Och nu längtar jag lite efter att botanisera i Aldi, Lidl, Mercadona i Spanien och Intermarché-butiker. Det känns som ett riktigt äventyr nu. Och vilka camp vi ska bygga. Ja, det kommer ni som följer oss, ni kommer få se. Vi har så mycket roliga idéer planerat. Om det nu blir av också. Men det är klart att det ska bli. Och tack igen, Rickard. Du vet vem du är. Och smaskiga grejer. Nu har vi kommit hem och vi ska grilla lite korv. Idag gör vi en kylskåpstömning. Jag rensade kylen, hittade goda bratwurst och lite potatissallad, saltgurka. Det kan aldrig bli fel, eller? Vi längtar ju så himla mycket till Frankrike nu, så vi öppnar en rosé idag. Den sista kvällen hemma. Härligt. Fantastiskt. Nu ska vi steka korv. Nu ska vi steka korv, ja. Uh-huh. Jag har kämpat hela dagen. Med barnpassning. Ja, uh-huh, allt möjligt. Se till så att alla andra har det gött. Men nu ska vi ha det gött i hjärtat. Ja. Uh-huh. Nu ska vi njuta av kvällen. Och vi gör lite kylskåpsens. Ja. Så vi passar på nu att tömma våra förråd. Det ska bli så gött. Annette sa ju att jag skulle grilla. Men det är då fel. Vi har ju fått hem ett litet annat batteri som jag ska testa idag på invertern. Och vi ska invertersteka lite cabanos eller calvados eller bratwurst eller chorizo eller vad det nu är. Och vi har ju faktiskt haft många följare som har undrat och frågat efter ett lite större batteri än vad vi hade visat förut för er. Och jag ska prata mer om det imorgon, men nu ska jag testa hur det funkar med våran inverter. Ja, det blir spännande att testa den. Det ska bli så spännande. Och vi har ju längtar ju så mycket till Frankrike. Ja, det gör vi. Och jag tror sjutton att våren är lite framme i södra Frankrike. Ja, man dricker bara rosé på våren tycker jag. Ja, och då... I solen. Här har vi inte sol idag. Men vi har försökt göra det lite soligt. Och vi krämar ut det kalla, friska. Vi kanske får värsta ovädret när vi kommer till Frankrike sen, vem vet. Det här är ju våra första induktionsplatta. Den hade vi ju... Den har många år på nacken, menar du? Ja. Mm. Vi har ju köpt en annan här om året, men den här funkar kanon. Ja, det brassar, det fräser jag lite. Ja, och som ni ser nu så har jag faktiskt 1400... watt på. Jag kan höja den till 1800. Jag tror jag kan höja den till 2000. Och då ser vi i batteriet här hur mycket den verkligen drar. Mm. Det är 1300 watt ut. Men den börjar gå uppåt. Nej, den håller sig där. 75%. Ja, det är vårt lilla off-grid-batteri kan man väl säga. Ja, det här är ju
ett bra grej för oss i stugan här uppe. Mm. Får man strömavbrott en hel dag så skulle vi kunna driva kylskåpet om det är fullt med mat till exempel. Men ett kylskåp håller ju sig bara du inte håller på och öppnar och stänger det. Men, nej, men det här är ett jättebra alternativ för oss. Mm. Det som är bra med denna pjäsen det är att den har en 1800 watts inverter som klarar toppar på över 2500 watt. Nu skulle du prata om det här imorgon va? Ja, men det är lite intressant är det ändå. Jag tror att jag är sugen på lite rosévin faktiskt. Ja. De här två vackra glasen står där och jag behöver få ett glas tänker jag. Men här uppe på så är det två stycken wireless så du kan ladda dina mobiler bara du lägger dem på här. Perfekt. Om du hade min mobil någonstans. Nu filmar jag med mobilen här för det är lite mörkt när vi står här och myser på verandan ikväll. Så det kan vara lite skakigt. Om jag nu hade haft en sån. Ja. Det. Nu laddar det. Ja, det är käckt. Mm. Det är bra. Men det här går ju fort som 17 hjärta. Ja, underbart. Kan vi nästan dra ner så att de bara ligger och gottar så där lite på 1000. Gick det så snabbt? Ja, vi har redan fått yta och grejer här. Så nu får de bli genomgrillade som du ville ha, men de blir ju stekta. Ja, mamma. Ja, grillade eller stekta så noga. Och induktionsplatta. Nej, ville du ha ett litet smak? Ja, det vill jag. Yes. Skål, jag smakar först. Gör det. Jag ser vad du tycker att det känns som du sitter på. Viva la France. Någon fin båthamn och tittar ut över havet och solen gassar. Ja men nu har vi ju grejat i husbilen och låtelsen är redo. Vi bara väntar nu. Och ni hör hur det sprakar och det är våra korvar som... Ja, gott. Vi vill värda idag. Mm. Skål hjärtat. Skål. Ja. Vi är rätt vrång ibland. Vrång? Vrång, hon är så. När hon har bestämt sig för något, då är det bara till att... Du menar grejer jag ska med eller? Nej. Inte grejer som du ska med eller. Så nu ska vi göra detta, och det är nu. Nu. Men ska vi inte av? Nu har vi tänt lamporna här och grillar korv ute. Och så har vi ska njuta av den här kvällen nu. Och jag står här i kalsongerna och jag fryser så in i bomben. Ja. Imorgon ska det regna. Skål. Skål, hjärtat. Klockan är 20:12 på natten och hon har slängt ut mig från sängen. Jag får inte kolla på tv längre eller någonting. Nej, jag skojar bara. Klockan är 6. Undra om det är mörkt när det är mörkt i Spanien sen. 7:30 eller 7:07 tiden. Men vi kommer få så mycket mer soltimmar nu. Ja, det var lyckligt. Men jag vet inte hur det känns att stå ovanför fräset hela tiden. Jo då, men vet du vad? Det känns så lyxigt att vara till solen. Och vi ska skicka hem sol till er. Ja, när ni tittar på gör vi. Så kommer ni få lite sol. Ja. Så, vi bjuder på det. Ja, det gör vi. Och bad. Och annat kul. Vi ska bli äventyr. Ja. Jag tror att vi har tänkt att göra lite roligare aktiviteter och sånt där. Jag har tänkt i alla fall. Ja, men jag har också lite visioner och jag kommer inte bara sitta still vid en ställplats, inte min tanke. Nej. Jag vill se saker, jag vill se byar, jag vill se städer, jag vill se vattenfall, jag vill se sjöar och hav, stränder. Jag tänkte mer att jag skulle ta dig på bergsklättring och lite sådana grejer. Jag som är höjdrädd. Ja, jag får ju svindel bara gå upp en trestegsbock. Ja, ja. Skål på dig igen. Men då får vi kolla korvarna. Ja. Ja. Puss. De ser bra brända ut. Fast jag gillar det lite. Hur tror du? Ja, men lite gör länge. Nej. Det gör ingenting. Ja, men vad händer på batteriet då? Kan vara kul att veta. Ja, det har tagit. Vad var den? 75 eller? Ja. Den drar nu 900 watt. Ja. Oj, vad händer nu? Den drar väl? Här. Ja, den går ner och upp där.
Och sen är det ju solpaneler till såklart. Så då är det sol så laddar den ju på om man är ute. Ja, men det här blir väl ändå smaskigt. Jag pratade ju om igår att jag skulle visa lite vad det fanns för olika inputs i det här batteriet. Och då tänkte jag att vi kör en snabb genomgång. För det kommer en mer detaljerad film sen. Men vi sätter på batteriet här i mitten. ...89%. Här uppe kan man läsa av allting. Håller jag inne denna lilla knappen här i 3 sekunder. Då säger det pip. Då kommer Bluetooth igång och Wi-Fi. För man kan ju styra det här batteriet med sin app. All Powers app. Vad har vi här nu då? Vad har vi att jobba med? Vi har 4 230-uttag. Aktiverar man bara med att trycka där. Då ser man den ikonen i fältet. Jättebra. De är skyddade. Så att det känns ju jättebra. Bredvid här har vi ett SIG-uttag. Kanonbra. Och bredvid här trycker vi en snabbis där. Då har vi 2 styckna USB-C och 2 styckna USB. Det jag tycker är lite dåligt, det är att varför är det bara 2 USB-C? Jag tycker att de kunde utveckla det lite, men det finns ju andra, man kan ju liksom, det finns ju möjligheter. Men en annan grej, varför är det inget lock här? Går man i skogen, går man i grusvägar, det kommer damm. Är man inte rädd om att skydda den här? För man är ju rädd om att skydda allt annat. Det är en grej som jag tycker är lite konstig. Men det är det här som finns. Här uppe på finns det 2 wireless charger till mobiltelefonerna på 15 watt. Tycker jag är kanonbra. Är man ute i trädgården, man lägger bara sin mobil. Barnen, jag måste ladda, men lägg den där en stund då. Ska vi titta här på sidan. Vad finns det på denna sidan då? Man trycker på knappen. Ah, du kan utöka den här batterihubben, power stationen. Med 2 styckna batterier uppe på eller under. Så att du nästan får 300 watt. 300 ampere. Så det är ju kanonbra. Och då stänger man den bara så. Här är ju handtagarna. Det kanske jag hade känt att jag skulle vilja haft en annan variant. Men smaken är som baken. Jag vänder denna sidan till. Vad har vi här? Jo, här sätter man in solcellen och här sätter man i laddkabeln 230. Och det följer ju med en liten sån påse med en kabel i. Och den kör du rätt in i väggen. Den sköter spänningsfall och allting själv. Händer någonting så har du återställaren här. Smidigt. Det som är bra med den här, den har en ren sinusvåg. Den är UPS så att den förstör inte dina elektronik. Och händer det någonting att du har den här laddan i väggen och strömmen, nej, det blir strömavbrott, så blir det inget hack i härifrån till din elmekapär. Kanonbra faktiskt. Smidigt, väger 16 kilo, men det är också en större, ett större batteri än vad det vi har visat innan. Det här är ju bara en liten sneak peek, en snabb genomgång av det här batteriet. Men är ni nyfikna så kan ni gå in på länkarna som vi har redan lagt in. Där kan ni använda vår rabattkod GE1500, vilket ger er 10%. Men det kommer en längre film längre fram om det här batteriet och solcellen. Så nu kör vi vidare. Ah, nu är vi ju spelen igen. Vi glömde lite grejer. Ja, några grejer. Fasen. Några skor. Ja, men givetvis. Så är det alltid. Men nu är den ju ganska nära husbilen så vi hade ju inte långt att åka hit. Lite nya grejer in i skåporna. Och vi hade ju lite plats. Jag känner mig nöjd och glad. Ja, det är huvudsaken.
Men vi tänkte väl också att vi passar på att avsluta den här videon nu. Ja. Så nästa gång vi ser oss så är det ju på båten, tror jag. Ja. Eller hur? I båten. På båten. Åh, så glad och så roligt. Men häng på, så syns vi snart igen. Det gör vi. Var rädda om er. Hej då. Hej då.